stämningen på Socialdemokraternas valvaka? Ja, den är klart mycket mer dämpad nu än den var när de här vallokalsundersökningarna redovisades tidigare ikväll. Nu är det en tyst stämning här. Man hör inte alls det sår som har varit tidigare. Och ja, det har naturligtvis bytts från glädje till väldigt avvaktande som det är nu. Då ska vi ut till Moderaternas valvaka. Helena, vad säger folk som du har pratat med där? Och den här, vi står här själva och diskuterar det här skiftet som blev plötsligt från att Magdalena Anderssons lag såg ut att ta hem det ganska länge också i vallokalundersökningen. Och sen det här överslaget nu till Kristerssons lag. Är det just det ögonblicket när det hände? Kan du beskriva det? Ja, då det tystnade helt enkelt i lokalen. Det är en jättestor lokal. Det är 1000 människor på plats här. Och det blev plötsligt väldigt tyst helt enkelt. Och de man pratar med känner ju naturligtvis en stor besvikelse. Många tog väl ut segern kanske lite i förskott. Det är fortfarande helt ovisst. Väldigt många distrikt kvar att räkna. De socialdemokrater på högre nivå som vi har pratat med, Anders Ygeman pratade med tidigare statsrådet Leif Pagrotsky och så vidare, har ju varit noga med att betona att ingenting är klart förrän allt är klart och att det är väldigt jämnt. De har inte velat ta ut segern i förskott. Men bland folk på golvet så har det ju varit en uppsluppen stämning även om det inte har dansats och så vidare här. Men nu är det avvaktande och lite dystert.